Sjufjärde uppgift nu då. Av hela jordens befolkning bodde år 2010 cirka 1,3 promille i Sverige. Så är vi i Sverige. Är lika med 1,3 promille av jorden ser vi. Okej, hela jorden. Av de som bodde i Europa bodde cirka 1,3% i Sverige. Så i Sverige fortfarande det är 1,3% av Europa. Gör vi lite bättre så har vi S är lika med 1,3 tusendelar. Multiplicerar med G, jorden. Och den här så har vi 1,3 hundradelar. Procent, ja. Oj, jag gör det här. Procent, inte promille. Av Europa. Så har vi, om vi ska göra en ekvation av den, så har vi 0,013 e. Alltså den här är 0,013 är lika med 0,0013 g. Frågan är, hur stor andel av jordens befolkning bodde i Europa? Så vi är intresserade av E. Så om vi dividerar båda led med 0,013, så har vi E är lika med 1, 2, 3. Alltså 1,3 av jordens befolkning dividerar med 13. Så Europa måste vara, det här är en tiondel. Alltså gånger 10 där så får vi 13. Så 0,1 g. Så det betyder att alla som bodde i Europa är en tiondel av hela jorden. Så skriver jag här 10% av hela jorden. Jordens befolkning skriver jag. Så.